22 000. Ja, det var väl framvagnen, eller vad heter det, där båda hjulen sitter. Gerd! Jag vill bara att du ska veta att jag får dra igång operationen om bit. Var ligger Brunnshög? Jag bara kör mot vattentornet. Mm-hmm. Det är någon uppfinnare som har försvunnit där borta. Ni får ha er matta någon annanstans. Ett litet hembesök. Tydligen så kom sista signalen från hans mobil någonstans härifrån. Och alla de receptionerna här, de har ju videokameror, men där finns inga tecken på honom. Jag gillar inte det här stället alltså. Du, vi får ta och knacka lite dörr. Knacka lite dörr? Tjoho! Ja, men kom igen. Alltså, vi börjar med gården där borta och så kan vi sticka ner på stan och äta lite lunch sen. Va? Kom igen! Men om det kostar 22 000 att laga en helt ny bil, då måste det ha varit något fel från början och då borde ju firman ta tillbaka bilen. Ja, det kan man tycka. Ring på igen. Alltså jag har aldrig hört talas om en så dyr reparation för ett litet oljud på en helt ny bil. Det verkar inte klokt. Nej, men det kanske var ett allvarligt oljud. Ja, ja. Här verkar inte vara någon som öppnar. Nej, jag går runt. Titta om det finns någon där. Du tror inte verkstaden försöker blåsa dig? Ja, vadå? Det skiter väl jag. Det är ju polisens bil. Ja, ja. Det är inte min. Nej. Ja, nu åker vi inte stan. Nej, du. Vore det inte lite bra om vi hittade någon som åtminstone säger nej, jag vet inte. Då har vi i alla fall ett vittne på att vi har varit här. Åh, du är jobbig. Ja, ja. Vi är från Lillemors städfirma. Är det någon Magdalena Byvall här? Ja, det är min mamma. Ja, vi skulle vilja prata med henne alltså. Ja, nej, hon är på golfbanan med pappa. Var brukar de spela någonstans? Värpinge. Värpinge? Ja, jag tror det. Mm. Bra. Jag tror vi det också. Du vet det. Kom, du behöver inte hälsa din mamma nu. Nu! Ursäkta, bara en liten fråga. Det är du som är Magdalena. Ja, vad är det frågan om? Vi har en liten paket här. Beställt något paket. Det var märkligt. Är ditt namn på den? Sköt ni ert jobb så sköt jag mitt. Jag sa att normalt sett så har vi ju inte leverans på helgen. Så just nu så har vi inget utrymme för det här paketet. Men då får ni se till att ordna med det. Får ni ursäkta oss, men vi har en utslagstid som ni inte får missa. En jävla orm. Jag skulle vilja bara... Ja, lägg av. Oh my God.
Hur stor är din fars lägenhet? Nej. Nej. No way. Aldrig i livet. Jo. Du sa att han varken ser eller hör. Ja. Det är perfekt. Vi kan inte... Det är bara någon timme. Vi kan inte ha honom i den jävla mattan längre. Farsan gillar massariner. Då fixar vi massariner. Stanna här. Men gömna dig. Ja, men det här går ju där. Hon kan vi väl fråga. Så, kom då. Du går själv, jag är kvar här. Vad är det med dig? Vadå, det blir ingen med mig. Du, går du? Du ska ju ha vittnen. Ja, går ja, du? Ja, okej, jag går. Tack. Hej. Du. Har du sett någonting som är konstigt eller märkligt? Okay. Nej, det har inte hänt. Nej, okej. Okay. Tack. Ha det. Ja. Ja, det är spännande. Ja, det är väl därför man är polis. Mm. Mår du bättre nu? Vadå bättre? Jag mår väl alltid bra. Jo, men du tog en tablett förut. Jag har tandvärk. Ja, okej. Okay. Har du varit hos tandläkaren då? Jag går inte till den jäveln en gång till. Det är bra med det. Men du vet, om man väntar tillräckligt länge så får man dra ut tanden. En dag den sorgen. Okej. Okay.